Den blivande kronprinsen Daniel Westling hade ingen anledning att jubla ikväll. Det här var Rögles match. Och redan efter bara knappt 3 minuter smalde till bakom AIK-målvakten Kristoffer Heino Lindberg. Det var en avvaktande utvisning på första. Hoppar in där och sen får ju Porcelan pucken. Jag knackar väl ganska ordentligt med klubban och men han hade nog sett mig ändå. Va? Så han hotar ju finta skott och så passar ner, så var det ju väldigt stort sett öppet mål. 1-0 stod sig perioden ut. Peter Högar, ja. Han väntade lika länge i den andra som i den första. Sen kom andra målet för kvällen. Ja, det var ju Pavel som slog en jättebra passning. Jag var lite trängd framför mål, men inte så hårt skott, men det var väl placerat. AIK spelade fysiskt och drog också på sig en del utvisningar. Rögle var inte sena att utnyttja överläget. Som här när Mattias Porcelan väckspelar med Cam Abbott och 3-0. Då hade det gått 4-34 av mellanperioden. AIK tog timeout och det hjälpte för stunden. För AIK replikerade bara 26 sekunder senare. Nils Stopp lyckas inte hålla pucken och då är Rasmus Eriksson snabbt framme. Efter precis halva matchen händer det här. Tacklingen på Rickard Demén-Vion tar illa och han får hjälpas av isen. Och prognosen är tyvärr dyster. Han fick en smäll mot knät och knät känns instabil, så det kan vara en allvarlig skada. Och sannolikt är det en främre korsbandsskada. Men vi får göra en magnetkamerundersökning i veckan och bekräfta detta. 4587 personer fick se en match med spel fram och tillbaka och stundtals utan ordnat spel. Men matchen innehöll också delikatesser som den här när Cam Abbott tar sats från egen zon och tar sig hela vägen fram till AIK-målet. Men inget mål den här gången och faktiskt inte under hela matchen av den vanliga målskytten. I den tredje perioden stod och vägde. Skulle AIK komma närmare eller skulle Rögle punktera? Det blev det senare. Pavel Rosa, som bara gjort ett mål i elitserien tidigare, får här göra sitt första kvalserien. Det är roligt att se Peter och Pavel Rosa där som är snipe, eller som är skickliga puckspelare men ändå jobbar hårt. Det betyder väldigt mycket. Rögle i ledning med 4-1 med 13 minuter kvar. Men nu var det kört för AIK. Rögle visade att laget kommer från elitserien och i sista perioden blev det tydligt. Minuten senare kom också 5-1 när Mattias Sjögrens passning når Tommy Enström. Enström som blommat ut och fått mer speltid efter tränarbytet. Kristoffer Heino Lindberg hade fått nog i AIK-målet. Men det blev inga fler mål. Rögles seger och samtidigt poängförlust för Södertälje innebär att Peter Högard och Rögle leder kvalserien efter 4 omgångar. Vi har ju bara 11 poäng. Va? Det kommer vi inte tillbaka till. Utan vi får väl upp och studsa på en 20 i alla fall, känns det som. Och det är väl, då kan vi posta ut, men än så länge har vi en lång väg att vandra. Kan det vara svårt att motivera sig för kommande matcher? Nej, det hoppas jag inte. Det är ju så, vi måste ha våra poäng och så enkelt är det. Det gäller bara att ladda om och så får vi köra nästa match igen. Alltså.